Han skriker igen, han vill in. Titta här, nu ser det riktigt skapligt ut med den här piripirin. Han, han ser rumsren ut, jag ska kanske toppa lite mer så han orkar hålla upp sina bär. Han blommar också, jag klippte förut. Jag klippte till han lite. Jag kanske ska ta sten lite mer här uppe. Men när de får lite skrupliga toppar, vet du, då är det matjorden tror jag. Så nu fick han ny jord med mindre kruka, men det gillar han säkert, han kommer att gilla det där. <laughs> titta där! Titta lilla kittet då! Jag ska se om den här lampan funkar när jag kommer hit. Den här funkar då, titta. Nej det, det är för ljust, det är för ljust. lampan, Men han ska ta katten där ute, det gör han inte inom rutan den där jäkla lampan. Då ser jag när han är här. Jag ska testa, jag ska sätta på ännu mer. Vrida på lite mer. Sådär ska han vara. Då ser han ju katten, rörelse. Men det verkar lite illa den där lamp eller fönstret emellan. Men han ser ju, han tar ju mig när jag går. jag ska upp och junka då slår det till lite. Det är smarta grejer det här, high tech. Det är dumt att hålla på och springa till strömbrytare. Det här är utgående datum på sådana där grejer. Det är helt... <kör> Men den där beställde ifrån. Det var tre sådana jävlar. Det var 2,4 gigahertz. Jag hittade inte mobilen. Jag dribbla mig Telia och fy fan vad jag höll på. Men det var ju bra att dribbla mig Telia också för då fick jag reda på att de hade höjt mitt eh, wifi. Fibern hade de höjt. Så då gick jag och då ringde jag till dem och skällde ner dem och sa att vad fan jag har varit kund hos Telia sedan jag föddes. Så gott som. Mina föräldrar också. Så jag ska ju ha pensionsrabatt. Då fick jag någon slags jox. Det var inte så mycket va men de är så jävla snåla nu för tiden på att larva sig. Men jag hotar alltid med att då byter jag. jag byter de vet att fribacken, han är jävel på att byta leverantör. Han har ju bytt leverantör i den branschen. Det var ju vart tredje år förr. Och Elen med bytte jag. Så de vet att eh, om man inte gullar lite med herr Fribacken, då, då byter de leverantör helt enkelt han är inte så där blödig va, han, han byter. Jag ska inte ha konvik. det har jag aldrig tagit, Stenbecksjävel har jag aldrig gynnat, det, det, det var ju en tölp. Han förstörde massor, all jävla reklam vi har på fyran, det är hans fel. Det är ju var tionde minut på TV4, det är ju Janne Stenbecks kalsonger och vad fan vet, alltså Brylling och ugglas, av och vet du, och nu är det nu har han ju nu skjuter de i Sandviken också. Det är så i Sandviken tror jag. Sandviken, det är, det är ju Blackrock som har tagit över allt Stenbeck eh, köpt upp, hade. Av Oglas. Det, det, det är ju, det är ju åt att svenska företag, för svenska företag nu är på dekis överallt. Tack vare Blackrock och Vanguard och Black State Street. Och det fattar inte svenska folket. Då måste ju staten gå in och sedan skydda våra företag från rovdriften från, det är tio 10 dagars semester. I framtiden, som gäller. Det förstår inte svenska folket heller. De röstar in de här jävla borgarna som ska ha det amerikanska systemet. Sjukvården med, ska vara privatiserat. Det går ju sakta men säkert. Britterna har inte privat sjukvård. De är, de är varnade för att, gör det inte som USA bara. För då raserar alltihopa. Då skulle vara, redan nu är det ju så inom pillerchillarna AstraZeneca De är, det skulle vara kvar i Sverige. Och det skulle vara statligt. 51% statligt. Jag förstår inte hur svenskarna tänker. De måste vara jävligt dåliga i huvudet. Alltså, de måste vara dåliga utbildade människor alltså. I skolan. De tror de själva kan gynnas av eh, de här piller till eh, oligarkerna Bajer och vad fan de heter. De är kvar än. Det är riktiga knarklangare bayer är ju ökänt eh, sen andra världskriget med pansar och choklad, vet du. det var väl Adolf, Adolf Hitlers eh, livläkare var väl bayer, han nu jobbar på bayer. <laughs> han sköt i honom hela tiden vet du. han fick alla sorter vet du. han skulle ha några no, han skulle ha no bra grejer som skulle vinna kriget. Då, så, då, då då testade de på, han testade på sig själv. Han visste att det var viktigt att de skulle, pansargubbarna skulle kunna hålla, hålla igång i fem dygnet och sen kunna kriga i fem dygn med folk, ja. Utan problem utan ha några hämningar för att döda. Det är den skiten vi håller på med nu, gängen håller ju på med sånt här. Men det som underhåller gängen, det är ju tillgången på de som håller på och eh, fäst eh, krökar. Fest, eh, det räcker inte med alkohol nämligen. Det är bara att ta en test på toaletterna på locket på dassen vet du. Där ligger det massa med grejer. Det kan man ju kolla den vägen om man vill. Men det vill man inte göra på vissa lyxhotell. Sheraton i Stockholm vet du. Där får man inte komma in än, så pol Poliserna törs inte gå in där. Det är frillor och allt möjligt där på Sheraton. Det var så förr. Det var samma sak som det var förr med, med Doris. Doris hette hon. Doris, vad fan hette hon? Hon inte Doris. Hon hade ju ett stall där inne på, på käraton. Fina kvinnor. Och sen var det till och de med barn där. riktig skandal vet du. Doris Hopp, Hop hette Doris hopp. Alla grabbar gick dit vet du från riksdagen. <laughs> och kvällsmys det. det. var ju kvällsmys då på den tiden. När man snackade skit hela dagen på riksdagen så skulle du ut och, och kröka lite. Kjell-Olof drog i sig ett helrör om dagen vet du. Han var finansminister. Och ett helår om dagen då är man ju ganska blaskig på kvällen sen. Då kan man ju, och sen fotade de dem när de höll på där. Vet du. Så vart det utpressning. Det är sant. De är pressade ju politikerna då för att de var ju fotade vet du, med, med halva inne. Vet du. Så var det, så funkar det. Det är väl så fortfarande. Det är sant. För det är inte förbjudet att sälja. det är förbjudet att köpa. Ja, det är Sverige vet du. Det är förbjudet att sälja men inte köpa. Det är köpa men inte sälja. Det är, det är liberala lagar inom, vad blir det? Det blir alltså, det är inom Svenskt Näringsliv. För att nu när amerikanerna kommer hit med sina trupper och också ska ligga stationerat här, då måste, ju ha nå, då måste ju de få någonting i, som inte gäller i Sverige. Det blir väl som en, de har egna ambassader, egna ambassader i sina så kallade förläggningar. Då får de hålla på där vet du. Det får inte svenska säkerhetspolisen och MP, med militärpolisen får inte gå in där vet du. Det, det, det är sant alltså. Det var ju som i Danmark mot krig va, då kom ju skeppena in där med, det var ju skepp, då var man alltid i hamnen och demonstrerade emot dem. Det var NATO-grejer. Det var på 80-talet. Och i Norge pågår det också. Nu får ju Finland en stor... då var, ni med var inte det tomteland? Om det ska byggas något stort där, då förstör de ju alltid det de tjänar pengar på tomten på. Men det fattar de ju inte heller. Det är ju Wallenberg som har tryckt på i Finland. Nu köper de land också i Sverige, mark. Det är Vattenfall som köper mark nu för att bygga upp de här atomvapenanläggningarna. För har man kärnkraft, då har man atomvapen snart också. För det är därifrån man får grejerna till atomvapnen. Och det har vi inte sagt nej till i Sverige. Och det är Jakob, 100, 100 i Wallenberg. han tyckte att vi måste ha det här nu, vi måste ha det här. Ja men det är väl för fan bara att bygga där, de får ju bygga. På de här ställena vi har redan. Men inte i Barsebäck, för att det blir en flygfyr för Kastrup och det är farligt. Det blir så dyrt att gräva ner det i backen och sen sä säkra det mot mot eh, trotyl, det, det, det blir för dyrt. Det finns inget sån, eh, sånt berg där i Skåne. De har inga sådana berg i Skåne. Det skulle vara i Malmö och då under Malmö någonstans ska de göra en atomvapen, eh, atom eh, kärnkraftverk. För det finns ju en massa kalk, det är lätt att gräva i, i Skåne, i Malmö, men det vill inte Malmöborna ha tror jag. Jag tror inte de vill ha det, för det är inte säkert. och också kan man köpa atombåtar och ställa dem på tomgång nere i Malmö hamn, då får man ju ström. De kan stå där och puttra. Vet du. Men det är också risk med dem också. För att allting har ju sin tid. Och det här med kylanläggningar och rost. Va? Det är ett stort problem. Och pumpar. För man måste ha sötvatten också till de här jävla grejerna fortfarande. Fast det ska vara små kärnkraftanläggningar. Så ska det vara... Det måste vara sötvatten och pumpar och rör. Va? Och det rostar ju. Det, det blir det funkar inte riktigt. Däremot finns det en annan anläggning med en annan råvara i. Det är inte Uranium utan det är något annat man använder som de håller på med. Men det är, Sverige ligger inte topp där. Det är Kineserna som håller på i Gobiöken. De är i topp där. Även, även Solen har de ju. De har ju Solis i Gobiöken. Och den där i USA, världens varmaste öken, det verkar inte pågå någonting där. Jo, de kör biltävlingar där vet du, Första bil, så snabbt som möjligt. Det håller de på med i jänkarnas land vet du. De ska ju tävla i bil. Den som kommer längst vinner. Elmotor, batteri, ditten och datten och brännstoffer. Den som kommer längst, ska, han är ju bäst Så alltså. han kör ju bäst. Och det bästa, då, då utvecklar de i bilarna men det gör de ju inte längre. nu farar de runt med de jävla rallybilar och skit jorden runt vet du, och runt med champagneflaskor och larvar sig. Det är så löjligt att se. då kan inte åka i Sahara längre för att där blir de skjutna. I Af Afrika är det svårt att köra rally men nu har de i arabländerna och ser att det, det ökar rallyt de i Sahara. Det är väl Saudiarabien tror jag. Saudiarabien har inga problem med, med, med sånt där vet du. De pyntar ju också. De, de pyntar ju Philip Morris och alla jag Ja, de är med och betalar nu. Och då har vi, röv, rövsalverna också. Det har de ju också reklam för nu. Rövsalva. Vita rövar ska vi ha allihopa vet du. Och sen de här jävla med ska vara med och göra reklam för, för motorsport. Nu kan vi där Hej då.